Jag heter Linda och arbetar som biträdande rektor på Realgymnasiet i Nyköping. Om du är ute och letar efter framtida medarbetare till ditt företag så vill jag tipsa dig om att höra av dig till oss. Kanske kan vi ha ett samarbete framåt, för vi har nämligen ett IT-program där vi utbildar framtidens medarbetare inom IT-branschen.